Lektion 1. Betydelsen av medicinsk hjälp. Uppenbarligen är arbetet med Läkare utan gränser oerhört viktigt. Verkligen. Volontärerna i denna organisation är verkligen heroiska och tillhandahåller avgörande medicinsk hjälp i krisområden. Jag beundrar deras engagemang. Det krävs en speciell sorts person för att utföra den typen av arbete. Absolut. De möter ofta utmanande förhållanden, men de fortsätter att hjälpa de behövande. Jag kan inte ens föreställa mig vilken känslomässig belastning det måste ta på dem. Det kräver verkligen en enorm motståndskraft och medkänsla. Vi kanske borde stödja deras ansträngningar. Det är en bra idé. Vi kan organisera en insamling eller informationskampanj. Ja. Att öka medvetenheten om deras arbete kan inspirera andra att bidra. Här är att göra en positiv inverkan i världen. Ett steg i taget. Lektion 2. Stress och egenvård. Jag känner mig stressad inför mina kommande tentor. De verkar skymta över mig. Ta djupa andetag. Du har förberett dig väl och det är viktigt att lita på dina förmågor. Tack. Jag glömmer ofta att andas när jag känner mig överväldigad. Det gör vi alla. Ibland kan en enkel paus göra underverk för vårt sinnestillstånd. Det är sant. Jag kanske borde införliva mer avslappningstekniker i min rutin. Absolut. Meditation eller till och med en kort promenad kan hjälpa dig att rensa ditt sinne. Jag ska göra det till en punkt att hitta lite tid för mig själv mitt i kaoset. Det låter som en klok plan. Kom ihåg att ditt välbefinnande är lika viktigt som dina studier. Här är det viktigt att balansera arbete och egenvård på ett effektivt sätt. Lektion 3. Modebehov. Jag behöver några trendiga jeans och lediga toppar för dagligt bruk. Det låter som en bra plan. En mångsidig garderob gör det mycket lättare att klä på sig. Exakt. Jag kommer ofta på mig själv med att stirra på en full garderob, men ändå känner jag att jag inte har något att ha på mig. Jag kan relatera. Det är viktigt att ha häftklammer som kan blandas och matchas. Vi kanske borde gå och handla tillsammans. Jag skulle kunna använda lite moderåd. Jag skulle bli glad. Att shoppa med en vän gör det alltid roligare. Dessutom skulle jag kunna använda en andra åsikt om vad som ser bra ut på mig. Absolut. Jag är säker på att vi kommer att hitta några fantastiska plagg som passar din stil. Nu väntar ett framgångsrikt shoppingäventyr. Lektion 4. Navigera i utmaningar. I alla situationer är det inneslutet på ett grundläggande sätt ut. Intressant perspektiv. Menar du att det alltid finns en lösning på alla problem? Exakt. Vägen ut, oavsett dimension ekonomisk, social eller politisk, måste sökas. Det är en djup tanke. Det innebär att utmaningar kan leda till tillväxt och förändring. Verkligen. Att omfamna svårigheter kan bara leda oss till innovativa lösningar. Det är viktigt att förbli öppen och anpassningsbar när man möter motgångar. Absolut. Vi kanske borde börja se hinder som möjligheter i förklädnad.
Jag håller helt med. Låt oss odla ett tänkesätt som välkomnar utmaningar. Här ska vi hitta vägar genom varje storm som kommer i vår väg. Lektion 5. Regeringsbyte. Regeringen måste förändras. Vi behöver en ny regering för ett nytt århundrade. Jag håller med. Det är avgörande att ledarskapet utvecklas för att möta det moderna samhällets behov. Vi kräver ledare som är ödmjuka nog att inte försöka påtvinga föråldrade idéer. Verkligen. Nya perspektiv kan driva framsteg och innovation. Vilka tycker du är de viktigaste egenskaperna för nya ledare att besitta? Jag tror att empati och anpassningsförmåga är avgörande i dagens snabba värld. Absolut. Ledare måste få kontakt med de människor de tjänar och svara på deras behov. Det är också viktigt att de uppmuntrar deltagande och inkludering i styrelseformer. Här är att föreställa sig en framtid med ledare som inspirerar och förenar. Lektion 6. Hantera konflikter. Ja, jag har haft min beskärda del av konflikter på arbetsplatsen. Vad sägs om dig? Några tips för att hantera dem effektivt. Jag har lärt mig att det är avgörande att ta itu med konflikter snabbt. Jag håller helt med. Att försena diskussioner leder ofta till missförstånd. Exakt. Jag tycker också att närma sig konflikter på ett diplomatiskt sätt kan ge bättre resultat. Ja. Det är viktigt att kommunicera öppet och samtidigt vara respektfull. Vi kanske borde öva på några rollspelsscenarier för att förbättra våra färdigheter. Det låter som en rolig och praktisk idé. Att lära sig genom övning är effektivt. Här är det för att bli experter på konfliktlösning tillsammans. Lektion 7. Plan mark och jordbruk. Landet är ganska platt och det är inte omgivet av vatten. Ja, jag har hört att de odlar vetim i Saskatchewan, vilket är fascinerande. Absolut. De vidsträckta fälten som sträcker sig över landskapet är ganska imponerande. Det är anmärkningsvärt hur en sådan platt terräng kan ge rikliga skördar. Verkligen. Klimatet och markförhållandena måste vara idealiska för jordbruk. Jag kan föreställa mig skönheten i gyllene veten som svajar i vinden under skördesäsongen. Det måste vara en syn att skåda. Vi kanske borde besöka under skördetid. Det låter fantastiskt. Vi kunde bevittna hela processen på egen hand. Här ska du utforska jordbrukets underverk och naturens skönhet. Lektion 8. Imponerande scheman. Det schemat låter imponerande. Hur lyckas du få in allt? Jag kämpar för att hitta tid för vanliga aktiviteter om jag ska vara ärlig. Jag kan relatera. Att balansera arbete och privatliv kan ofta kännas överväldigande. Verkligen. Jag önskar ibland en extra timme på dagen bara för mig själv. Vi kanske borde prioritera våra uppgifter och sätta gränser för vår tid. Det låter som ett klokt tillvägagångssätt. Organisation kan leda till ökad effektivitet. Ja. Låt oss stötta varandra i att skapa mer hanterbara scheman.
Det skulle jag älska. Tillsammans kan vi få tid för det som verkligen betyder något. Här är för att hitta balans och njuta av livet mer fullt ut. Lektion 9. Produktivitet och återhämtning. Absolut. Det är viktigt för produktiviteten att ta ledigt 1 eller 2 dagar för muskelåterhämtning. Jag håller helt med. Utan återhämtning kan våra kroppar inte prestera på sitt bästa. Hur förblir du motiverad för att säkerställa att du faktiskt tar de vilodagarna? Jag påminner mig själv om hur mycket starkare jag kommer att känna mig efter att ha låtit mina muskler läka. Det är en utmärkt strategi. Jag känner ofta skuld för att jag tagit en paus. Jag förstår. Men även idrottare tar ledigt för att låta sina kroppar återhämta sig. Verkligen. Jag kanske borde börja se vilodagar som en nödvändig del av min träning. Ja. Allt handlar om balans, att arbeta hårt och sedan ge tid att återhämta sig. Jag ska anta ditt perspektiv. Här gäller starkare muskler och smartare träning. Lektion 10. Tidshantering. Och det har varit en utmaning på sistone. Jag känner att jag aldrig har tillräckligt med tid för mig själv. Det är ganska relaterbart. Livet har ett sätt att samla ansvar, eller hur? Verkligen. Jag undrar ofta om jag ska anställa en tidsansvarig för att hålla mig på rätt spår. En time manager låter som en utmärkt investering. Jag betalar dig i kaffe och tacksamhet. Exakt. Jag kanske borde göra intervjuer för tjänsten. Föreställ dig bara CVT, expert på hantering av tidslöseri och förhalning. Jag skulle säkert anlita den som säger sig ha behärskat balanskonsten. Ja. Jag tror att vi bör brainstorma sätt att skapa mer personlig tid. En fantastisk idé. Låt oss skapa en plan för att prioritera oss själva mitt i kaoset. Lektion 11. Inverkan på sociala medier. Jag håller med. Deras användning av sociala medieplattformar är lovvärt. Absolut. Det kan vara ett kraftfullt verktyg för anslutning och kreativitet. Verkligen. Vissa människor lyckas inspirera tusentals med bara ett enda inlägg. Ja. Det är fantastiskt hur ett foto kan utlösa en rörelse eller en trend. Jag undrar ibland om jag någonsin skulle kunna skapa innehåll som resonerar så mycket. Man vet aldrig förrän man försöker. Kanske har du en dold talang som väntar på att bli upptäckt. Jag kanske borde börja dokumentera mina äventyr. Ett inlägg i taget. Det är en fantastisk idé. Dina erfarenheter förtjänar att delas. Här är att omfamna världen av sociala medier med entusiasm. Lektion 12. Konfliktlösning. Några råd för att hantera konflikter effektivt. Jag tror att det är bäst att ta itu med dem snabbt och diplomatiskt. Det är ett utmärkt råd. Att undvika konflikter förvärrar ofta situationen. Exakt. Det är som att låta en liten eld växa till ett rasande inferno. Jag skulle mycket hellre släcka lågorna tidigt. Ja. Öppen kommunikation är nyckeln till att lösa missförstånd.
Jag kanske borde öva på mina diplomatiska färdigheter, börja med mindre meningsskiljaktigheter. En fantastisk idé. Det är ett bra sätt att bygga upp förtroende för konfliktlösning. Här ska vi tackla våra olikheter med nåd och förståelse. Lektion 13. Garderobsorganisation. Det känns bra att ha en städad garderob, eller hur? Absolut. Det är något tillfredsställande med organiserade utrymmen. Definitivt. Det minskar stressen och gör det så mycket lättare att hitta saker. Ja. En skräpfri miljö leder ofta till ett stökigt sinne. En gång organiserade jag min garderob och hittade kläder jag hade glömt. Det är alltid en härlig överraskning. Det är som att shoppa i sin egen garderob. Jag borde göra det oftare. En städad garderob kan till och med inspirera till nya outfit-kombinationer. Verkligen. Vi kanske borde ha en garderobsorganisationsfest. Jag älskar den idén. Tillsammans kan vi skapa ett stilfullt och fridfullt utrymme. Lektion 14. Färginställningar. Det ser fint ut, men jag tror att jag föredrar något i en ljusare färg. Jag förstår fullständigt. Ljusare färger känns ofta mer uppfriskande och levande. Exakt. De kan lysa upp ett rum och skapa en glad atmosfär. Ja. Dessutom tenderar de att reflektera mer ljus, vilket gör att utrymmen känns större. Det har jag märkt. Det är som en smart optisk illusion. Vi kanske borde utforska några blekare nyanser tillsammans. En fantastisk idé. Jag är sugen på att se vilka alternativ som finns. Låt oss ge oss ut på denna färgglada resa. Här ska vi förvandla våra utrymmen med de perfekta nyanserna. Lektion 15. Budgetera för inköp. Låter trevligt. Hur mycket spenderade du på det? Jag spenderade runt $50, vilket jag tror var ganska rimligt för vad jag fick. Det är en utmärkt affär. Det är alltid tillfredsställande att hitta värde i köp. Jag håller med. Det känns som en miniseger när man håller sig inom sin budget. Absolut. Jag tycker ofta att lite planering räcker långt för att spara pengar. Ja. Vi kanske borde skapa en inköpslista för att säkerställa att vi inte överutgiftar. En klok strategi. På så sätt kan vi fokusera på det vi verkligen behöver. Låt oss göra det till en rolig utmaning att hålla oss till vår budget. Skål för smart shopping och ekonomiska segrar. Lektion 16. Utbildningsresa. Jag gick först på universitetet för att studera medicin, men senare gick jag över till att studera religion. Det är en fascinerande övergång. Vad föranledde en sådan förändring i fokus? Jag upptäckte ett djupt intresse för livets filosofiska aspekter. Det är underbart. Det måste ha berikat din förståelse av den mänskliga upplevelsen. Verkligen. Jag tror att båda områdena ger värdefulla insikter om vår existens. Absolut. Det
Det är anmärkningsvärt hur mångsidig kunskap kan forma våra perspektiv. Vi kanske borde diskutera din utbildningsresa också. Jag är nyfiken på att höra om det. Jag delar gärna. Utbildning leder ofta till oväntade vägar och upptäckter. Här är att omfamna lärandets resa, vart den kan leda oss. Lektion 17. Svara på frågor. Hur svarade du på den utmanande frågan under mötet? Jag gav ett exempel från ett tidigare jobb som verkade falla väl in hos alla. Det är ett smart tillvägagångssätt. Konkreta exempel förtydligar ofta abstrakta idéer. Verkligen. Det hjälper publiken att få kontakt med informationen på ett personligt plan. Jag tycker att berättande kan vara ett kraftfullt verktyg i professionella miljöer. Absolut. Det ger en mänsklig touch som gör innehållet mer relaterbart. Jag kanske borde öva på att väva in mina egna erfarenheter i mina svar. Det är en fantastisk idé. Personliga anekdoter kan lämna ett bestående intryck. Här ska vi bli mer engagerande kommunikatörer tillsammans. Lektion 18. Planera presentationen. Vi måste avsluta presentationen idag. Det är avgörande för vårt kommande möte. Excellent. Låt oss träffas om en timme för att se till att allt är polerat och klart. Låter som en plan. Jag kommer att ta med den senaste informationen för att stödja våra poänger. Perfekt. Jag kommer att förbereda de visuella hjälpmedlen, eftersom det visuella kan förstärka vårt budskap avsevärt. Verkligen. En välstrukturerad presentation kan göra ett bestående intryck. Ja. Jag måste erkänna att jag är lite nervös, men jag tror att vi kommer att göra det bra. Lite nervositet är naturligt. Det visar att du bryr dig om resultatet. Det är sant. Med våra samlade ansträngningar tvivlar jag inte på att vi kommer att imponera på alla. Här är en lyckad presentation och vilken inverkan vi kommer att göra. Lektion 19. Vikten av medvetenhet. Boken The Satanic Verses av Salman Rushdie har väckt stor diskussion genom åren. Verkligen. Dess mottagande belyser yttrandefrihetens komplexitet. Det är fascinerande hur litteratur kan väcka så starka reaktioner och debatter. Ja. Det fungerar som en påminnelse om det ansvar som följer med konstnärlig frihet. Jag undrar ofta hur författare navigerar i den fina gränsen mellan kreativitet och kontrovers. Det måste vara utmanande. Ändå är deras mod att säga ifrån berömvärt. Vi kanske borde fördjupa oss i konsekvenserna av censur i litteraturen. Det låter spännande. Låt oss tillsammans utforska det bredare sammanhanget för denna fråga. Här är att delta i meningsfulla samtal om litteratur och dess inverkan. Lektion 20. Pocahontas vädjan. Den 12-åriga dottern tiggde för sitt liv. Hennes ord hade ingen effekt. Det är ett gripande ögonblick i historien. Pocahontas vädjan illustrerar kraften i medkänsla. Ja. Hennes tapperhet inför sådana motgångar är verkligen inspirerande. Det är en påminnelse om hur barn kan ha visdom efter sina år.
Verkligen. Det får en att reflektera över oskuldens inverkan i turbulenta tider. Jag kan bara föreställa mig de känslor som måste ha fyllt luften under det ögonblicket. Det är en kraftfull berättelse som belyser komplexiteten i mänskliga relationer. Absolut. Vi kanske borde gräva djupare i den här historien och lära oss mer. En fantastisk idé. Historien har så mycket att lära oss om vi är villiga att lyssna. Lektion 21. Omfamna motsägelser. Clowninstinkter, hur stor stormen än är, vägleder mig genom motsägelser och paradoxer. Det är rätt uttalande. Det föreslår ett lekfullt förhållningssätt till livets utmaningar. Verkligen. Att omfamna motsättningar möjliggör en rikare upplevelse. Det är som att hitta humor även i de kaotiska stunderna. Exakt. Livet är alldeles för kort för att ta allt på allvar. Och ibland är skratt det bästa sättet att navigera genom svårigheter. Ja. Det kan förvandla de tyngsta stormarna till ett lättsamt äventyr. Ja. Låt oss anamma denna filosofi i vårt dagliga liv. En underbar idé. Låt oss omfamna absurditeterna och njuta av åkturen. Lektion 22. Stresshantering. Jag känner mig ganska stressad inför mina kommande tentor. De verkar skymta över mig. Ta djupa andetag. Du har förberett dig väl och det är viktigt att lita på dina förmågor. Tack. Jag glömmer ofta att andas när trycket ökar. Det händer de bästa av oss. Kanske kan några avslappningstekniker hjälpa till att lindra den stressen. Det är en utmärkt idé. Jag borde införliva meditation eller yoga i min rutin. Ja. Även en kort promenad kan göra underverk för ditt tänkesätt och minska ångest. Jag ska göra det till en punkt att hitta tid för mig själv mitt i kaoset av att studera. Det låter som ett klokt beslut. Kom ihåg att ditt välbefinnande är lika viktigt som dina studier. Här ska vi balansera vårt akademiska ansvar med egenvård. Lektion 23. Mode Essentials. Jag behöver några trendiga jeans och lediga toppar för dagligt bruk. Det låter som en bra idé. En mångsidig garderob gör det mycket lättare att klä på sig. Jag kommer ofta på mig själv med att stirra på en full garderob, men ändå känner jag att jag inte har något att ta på mig. Jag kan relatera. Det är viktigt att ha häftklammer som kan blandas och matchas. Vi kanske borde gå och handla tillsammans. Jag skulle kunna använda lite moderåd. Jag skulle bli glad. Att shoppa med en vän gör det alltid roligare. Dessutom skulle jag kunna använda en andra åsikt om vad som ser bra ut på mig. Absolut. Jag är säker på att vi kommer att hitta några fantastiska plagg som passar din stil. Nu väntar ett framgångsrikt shoppingäventyr. Lektion 24. Tillbehörsinställningar. Jag gillar att den första har en längre rem för axel eller crossbody. Det är ett mycket praktiskt val. Långa remmar ger ofta mångsidighet i hur du bär en väska. Exakt.
Jag föredrar att kunna välja hur jag ska styla den utifrån min outfit. Det är som att ha det bästa av två världar. Har du några specifika färger i åtanke? Jag lutar åt något neutralt som kan komplettera olika outfits. Ett smart val. Neutrala färger tenderar att vara tidlösa och lätta att para ihop. Dessutom kan jag slippa besväret med att hitta matchande tillbehör. Ja. Låt oss utforska några alternativ som passar dina kriterier perfekt. Jag är spänd på att se vad vi upptäcker. Lektion 25. Mötesagenda. Finns det några andra ämnen på agendan för vårt möte? Ja, vi kommer att granska försäljningsrapporten och diskutera strategier för förbättringar. Det låter livsviktigt. Att analysera våra prestationer kan ge värdefulla insikter. Absolut. Det är viktigt att förstå vad som fungerar och vad som behöver justeras. Jag undrar om vi också ska ta med feedback från teamet i vår diskussion. Det skulle vara en bra idé. Teaminput kan ofta avslöja perspektiv vi kan förbise. Dessutom främjar det en samarbetsmiljö där alla känner sig värdefulla. Ja. Låt oss se till att uppmuntra öppen kommunikation under mötet. Här är till produktiva diskussioner och effektiva strategier. Lektion 26. Yogamattors rekommendationer. Jag letar efter en yogamatta. Några tips på vad man kan köpa en? Absolut. Det finns några utmärkta alternativ tillgängliga i både lokala butiker och online. Det är till hjälp. Jag föredrar en matta som ger bra grepp och dämpning för komfort. Ja. Det är viktigt för att öva utan att oroa sig för att halka. Jag har hört att vissa märken erbjuder miljövänliga mattor, vilket skulle vara perfekt. Helt rätt. Att stödja hållbara produkter är alltid ett bra val. Jag ska titta på de alternativen. Vi kanske skulle kunna shoppa tillsammans. Det skulle jag älska. Att shoppa lite yogaprylar låter kul. Här är för att hitta den perfekta yogamattan för vår träning. Lektion 27. Optimera prestanda. Jag har hört talas om det förut. Vi kommer definitivt att ge det ett försök. Några andra råd för att optimera vår prestation i det här projektet. Jag tror att tydliga mål och deadlines kan hjälpa oss att hålla oss på rätt spår. Absolut. Det är viktigt att ha en färdplan som vägleder våra ansträngningar. Dessutom kan regelbundna incheckningar hjälpa oss att hålla ansvar och justera efter behov. Ja. Kommunikation är nyckeln till att säkerställa att alla är i linje med målen. Vi kanske borde schemalägga veckomöten för att diskutera våra framsteg. Det låter som en bra plan. Låt oss se till att vi förblir fokuserade och motiverade. Här är ett framgångsrikt och produktivt samarbete. Lektion 28. Halloween-kul. Den vuxne som öppnar dörren låtsas vara rädd och stoppar sedan godisbitar i varje barns öppna påse. Det låter som en rolig och lekfull Halloween-tradition. Ja.
Det tillför ett element av överraskning som barn säkert tycker om. Jag kan bara föreställa mig glädjen i deras ansikten när de får godsaker. Exakt. Det är ett härligt sätt att engagera sig i samhället under den här julen. Vi kanske borde överväga att arrangera vårt eget Halloween-evenemang nästa år. Det skulle jag älska. Vi kunde vara kreativa med kostymer och dekorationer. Ja. Låt oss göra det till en oförglömlig upplevelse för alla inblandade. Här är det till att sprida glädje och godis under Halloween. Lektion 29. Butikstider. Ursäkta mig. Hörde du ombordstigningsmeddelandet? Ja, de sa att vårt flyg nu går ombord, vilket är ganska spännande. Jag hoppas att vi kan ta oss igenom säkerheten snabbt. Jag vill inte missa flyget. Absolut. Ju tidigare vi går ombord, desto snabbare kan vi koppla av. Jag undrar om det finns några butiker som fortfarande är öppna på flygplatsen för ett snack i sista minuten. Det är en bra fråga. Jag tror att vissa butiker håller öppet till sista flyget. Låt oss kontrollera terminalkartorna för att se vilka alternativ som finns tillgängliga. Ja. Jag tar hellre något gott än att vara hungrig på flyget. Här är det smidiga resor och goda snacks innan vi ger oss av. Lektion 30. Produktivitet och lagarbete. Det är viktigt att delegera uppgifter till ditt team för att säkerställa effektivitet. Jag har gjort det, men jag känner mig skyldig att ge dem för mycket arbete. Det är förståeligt. Det är dock viktigt att komma ihåg att lagarbete kan lätta på bördan. Ja, jag glömmer ofta bort att samarbete kan leda till högre produktivitet. Exakt. Att dela ansvar gör att alla kan bidra med sina styrkor. Jag kanske borde påminna mig själv om att mitt team är ivrigt att hjälpa till. Det är ett bra tänkesätt. Det främjar en känsla av gemenskap och stöd. Jag ska arbeta med det perspektivet. Tack för din uppmuntran. Här är att omfamna lagarbete och uppnå våra mål tillsammans.